välkomnande, va? Ska vi se här. Oj. Nu är det. Det ska bli, jag filmar alltså. Alltså du filmar? Alltså. Jag börjar den här resan med att filma lite. Ja, bara så ni vet. Ja, vad häftigt, Åsa. Kan jag veta. Okej. Men de brukar ha 5 grupper, jag tror. Okej. Sen har jag mitt sista utsnitt här då. Och det är ju då en närbild. Det här är ju inte dumt alltså. Slippa laga mat och så. Nej, underbart. Laga mat. Ja, det är snart fint. Ja, pyssel med manus mycket mer än vad jag hade tänkt. Små rörelser och sen kanske vi kan tänka på det. Det kan ju inte röka själv, det måste ju komma in en liten. En i ambulansen där. Är det? Mm. Ja, okej. Okay. Så kommer motorcyklisterna här. Nu står de där och glor. Ja. Oj, vill jag. Innan den ramlar nu. Jaha, det är huvudhållande. Oj. Oj, polisen. Jävla snabbt. Det är liksom. Herregud. Jag kom polisen. Jävla snabbt. Och de hoppade fram med den här jävla. De tog ett skutt. Det finns mycket att upptäcka. Skicka lite slängpåsar. Det gör ju det här ljudet av tystnad. Är väldigt olika i olika lokaler. Och om vi ska ha ett sovrum. Där det ska vara så här sak. Här är vi utomhus. Men om jag filmar så här pang på, då kommer vi väldigt snabbt inse att vi inte är utomhus. Där är vi. Ännu en god middag. Vad ser du? Ännu en god middag. Ja. Humsfilibatta. Inte gör så. Jag vet inte. Hur känns det där? Alltså jag ser. Jag ser helt knäppigt. Så måste jag ju ha jättesvart. Jag måste ju måla jättemycket. Och så springer jag kring lite efter glasen. Det hjälper du med henne. Ja, det är jag. Jag kan inte motivera det själv. Det är Klara. Skulle vi gå upp då eller? Nej, nu är vi kvar här nere. Nej, men vi kan inte filma här. För nej. Vi hinner inte. Nej, okej. För det kommer ett annat gäng där. Ja, det kommer vi göra tillbaka där vi var förut där uppe då. Ja, jag tror det är bäst. Men vi kanske inte kan ta bort dina lunch eller något. Det är lunch så går vi upp och kollar vad det finns för något här så kan vi fixa så vi är redo direkt efter lunch. Ja, lite glas och grejer. Ja, vi kan fixa upp så att vi är klara att spela in direkt efter lunch. Ja, vi tycker vad jag går.
Men då tar vi med oss grejerna igen då. Ja, vi börjar upp allt. Hej kompis. Hej Bas. Går det bra för dig? Nej, jag vet inte. Du var ju inte med när jag var liten, men jag minns inte att det var så här svårt. Duktiga ni är. Duktiga ni är. Ska jag ta nästa vakt? Jag kan hålla koll på Gaffe. Nej, nej. Jag måste göra det här. Den lilla rösten inom mig skulle aldrig förlåta mig om jag gav upp. Vad tyckte du då? Ja, ja, det var jättekul. Du är så duktig. Ska vi ta jobb? Ja, jag tycker jag hade gjort detta förut. Var det bra för dig? Nej, jag vet inte. Det var ju inte med... Du var ju inte med när du var liten. Men jag minns inte allt. Ska jag ta nästa va? Jag kan hålla koll på Gaffe. Nej, nej. Jag måste göra det här. Den lilla rösten inom mig skratt. Hej kompis. Hej Bas. Går det bra för dig? Nej, jag vet inte. Du var inte med när du var liten. Men jag minns inte att det var så här svårt. Då behöver aldrig de ha omtagningar, för då kan ju du fixa ihop det. Ja, absolut. Herregud. Ja, det är redigering så. Det var konstigt för mig. Jag håller på att bryta ihop. Du håller inte alls på att bryta ihop. Det är stress. Jag misstår hela tiden. Jag är förfärlig. Nej, det är du inte alls. Femod, du nuddade nästan ett kärnminne. Och om du gör det förändras det för alltid. Förlåt mig. Det var konstigt med mig. Jag håller på att bryta ihop. Du håller inte alls på att bryta ihop. Det är stress. Att göra en massa misstag hela tiden. Vad är förfärlig? Nej, det är du inte alls. Det förändras för alltid. Jag vet, förlåt. Men det var konstigt med mig. Ja, ja, men vet du vad? Man ska inte fokusera på tråkigheter. Man måste se sånt som är kul också. Skratta och fnissa. Skratta och fnissa. Men jag vet inte hur man gör det. Okej, lyssna nu. Försök att tänka på något roligt. Minns du den roliga filmen där en hund dör? Någonstans. Okej, nu, då ska vi ställa upp oss här. Då ska vi se här. Jag har ju en replik också, eller hur? Vad sa du? Jag har ju en replik också. Det här är... Om du gör en film får du skicka den sen. Jag ska försöka att få allvarsamma. Det är svårt detta. Buried in the bones. Ja, där var du förutseende, skulle jag säga. Där var du igång. Har du redan tvättat om dig? Nej, bara på den. Ja. Vi har ljus. Vi får hålla upp där. Vi ser på. Ja, men så ska jag skämta. Vi håller upp. Jag får ta på ljud också. Ja. Jag har börjat levra sig lite, men det är färskt, alldeles nyss gjort. Alldeles nyss. Det där ser jag... Jag har något papper till. Kolla på den. Det var lite kaljetet. Det ser nästan naturligt. Det är ju verkligen inte som en polis, måste jag säga. En knasig polis. Vilken polis? Jag dör!
Jag tar med ryggen från jävla mentalinstitution. Jag hade önskat att mitt liv hade sett ut så, men det stämmer ju inte helt. Jag har haft det tufft och ja, jag hade min botten. Jag kände att jag var tvungen att ge upp, och det är mycket tack vare min far och min mor som har stött mig. Så vi ser vad vi... Så. Så nästa. Åtta. Jag tänkte Gunnar, vad sa du att du var för någonting som du inte var? Sa du det? Vadå? Sa du att du var något som du inte var? Alla vi andra sa det. Eller hur? Nej, du sa inte det. Smakar det bra? Ja, jag är med. Det kommer sig godis. Sitta här och dricka. Nej, är du här igen? Ja, tyvärr. Ja, vad vill ni se då? Om inte alla vill se. Nej, men det, vi kan se. Jag kan tänka mig en James Bond faktiskt. Vi kan se Jungle Cruise, det är okej. Jag kan se om man någonting som kommer på Netflix eller så. Ska det stå under så? Nej, ifall du tar bort det, för att du säger att nu är det två stycken texter att ta här. Ja, just det. Lite objektivt. Jag tycker den är fantastisk. Ja. Det är en annan. Det är ännu värre där nere. Det är jätteroligt. Alla läser i takt utom jag. Det måste vara så. Jag tycker jag är enast. Jag är helt överväldigad av att jag sitter här och gjort detta. Jag tycker det är helt fantastiskt. Vi har varit skådespelare. Att hur kom det fram, det begriper jag väl. Ja. Att jag fick till det är vårt undermedvetna som talar, säger jag då. Det är det som talar. Jag ville bli detta egentligen. Jag har missat. Det är du. Jag överlever mig ingenting. Jag kommer åka hela vägen härifrån till hit. Sista måltiden. Ja. Hur känns det där? Ja, det är lite tomt faktiskt. Ja, kände jag med. Nu har vi liksom kommit igång, va? Ja, precis. Man kan ha gjort en film till. Dålig hållning. Det har lärt mig nu att jag måste sträcka på mig. Jag tycker du är jättefin när du sitter där. Ja, när jag sitter, ja. Men jag går. Hängande över bardisken såg jag direkt. Herregud, måste jag bara gå på jul. Ja, det är så tråkigt att det är slut. Ja. Snart. Premiären kvar. Gå in där, Åsa, så lite förbi så. Hur känns det? Det känns bra. We are the stars. Åsa och Christer. Vi är the stars. Riktigt. Ja, verkligen. Och filmen heter Maskerad, eller heter den Maskerad? Filmen handlar om ett gäng ungdomskarater som möts efter flera decennier och försöker hålla upp en fasad. Och det roligaste har ju då varit alla skratt. Och få se hur allting till slut föll på plats när vi satt och klippte. Så det är dags för grupp 3:s film.
så får vi omelett. Vi har redan ätit. Men det skojaste tycker jag var det här att hålla in grupp två av det här när de håller på. Ja, det blir ju väldigt roligt. Ska vi ta på dig? Hej då. Har du saknat mig? Jag har saknat dig.